Yes, då var vi igång. Hej och välkomna till min kanal. Det är jag som heter Belito. Och idag kör vi Retro Onsdag. Veckans spel är Goblins som gavs ut av Sierra 1991. Och är ett litet klassiskt pusselspel. Man ska springa omkring. Man ska lösa gåtor helt enkelt. Så jag tycker vi kör igång direkt. Om den har problem med ljud eller bild så är det bara hojta så fixar vi det. Annars så är ni välkomna in i gemenskapen. Vi kör direkt. Nu ska vi se. Nu låter ingenting. Jättekonstigt. Varför låter det ungefär? SMS, så kör vi ändå. Man är ju då tre stycken goblins som har olika förmågor. Den ena är trollkar, det är han som vi har här. Kan man skifta med? Nej, kan man inte. Man får klicka på dem. Och sen har vi han här som är han som kan göra saker, klättra, slå, ja. Och sen har vi den sista tarningejäken här ute som är han som kan plocka upp och använda saker. Och av de här tre så ska man ju då klara olika banor, olika pussel. Så här är första banan. Här så ser vi ju här uppe att det här lilla hornet är lite ostabilt. Så då kan man, med musen kan man ändra vad man vill göra. Här kan man gå och slå. Så går vi fram här kanske och slår till den här pelaren här, eller muren. Då föll den ner. Och de här hoppen och det indikerar på att det är något bra man har gjort. Så då kan vi kan ta den där kanske. Den här kan man ju lägga ner sån någonting, eller så kan man ta någonting. Eller använda någonting snarare. Så vi plockar upp hornet. Och sen kan vi kanske använda det. Jag vet inte om ni hör någonting. Jo, det gör ni. Så kan man roa sig så här med att en trollkarl där inne. Då såg vi då att den här lilla pinnen föll ner. Pinnen är... Så kan vi välja, då har vi ett horn. Man kan bara bära en sak i taget liksom. Så då har vi ett horn. Eller om vi vill ha en pinne. Jag kan inte tänka mig vad man kan göra med en pinne här. Det är liksom ingenting. Då kan vi kanske... trolla på den. Nej. I och för sig. Kan gå och knacka först på dörren här lite snällt. Nej. Trollar vi dem på den lilla pinnen. Yay, det var bra. Så då tycker jag att vi... tar upp den. Och det indikerar på att vi har klarat banan. Om det står go. Så trycker man på den så kommer ett obehagligt ljud. Så jag vet inte. Ja, man måste trycka igen. Så är det en ny bana här. Har vi lite äpplen. Kan man ta dem här? Nej, det kan man inte. Kan man boxa den där då? Det var inte bra. Så har man ju liksom liv här nere. Det här är liksom liven man har, om man säger. Jag tror det här är för alla tre. Det måste det vara.
I och med att det bara är en mätare. Så det gick inte att boxa. Och sen kan vi se här nere att här har vi en liten övergång som man kan gå över. Då har vi testat att plocka och boxa. Vi testar att... trolla lite på dem då. Ja, man ska plocka dem och sen ska man lägga dem där. Så kan man gå över. Då tar vi det första. Nej. Ja, okej. Man ska slå ner dem först. Men sluta. Klick. Gå upp och slå till. Då var den här med då. Det är inte många man behöver. Inte så jäkla liksom högt här. Så det borde räcka kanske. Hur ska jag veta det? Kan du lägga ner den här bara nu? Så, tack. Fan, så tänk om det är... varje har mask då? Nej. Så. Det var bra. Så slänger vi ner den också. Här blinkar. Men... kom igen. Där ja. Kan jag gå över då? Jajamän. Då ska man väl använda den där, antar jag. Där ja. En diamant. Irriterande ljud igen. Då är vi tillbaka hit. Vi testar att slå ner. Alltså aggro. Slå på dörren då. Okej. Köttätande växter, då ska man... nej. Inte slå på dem, då äter de upp dem. Perkele. I alla fall, de här ser ut i alla fall som att man ska plocka upp dem. Okej, B. Nej. Typiskt är det att grejer så fastnar typ. Något jävla hörn här borta. Okej, det tyckte han var gott.
Varför man ska göra så där för? Okej, han kan inte klättra. Han då? Han kan inte heller klättra. Han kan klättra. Kan du gå förbi här då? Ja, du kan. Slå ner den. Den kan jag klättra upp här. Okej då. Ska man såklart genom diamanten. Så. Och sen lägger vi den där. Nej. Det klarar du inte, nej. Och så man. Förbi här lite snyggt. Mycket bra samtal. Okej. Okay. Well, nej. Fick inte skriva ens. Eller fick inte ens läsa. Vad är det för stil? Ska se här. Okej. Ja. En kista. Alldeles bra. Vad är det för något? Mask. Det är väl konstigt. Kan man inte trolla på han här igen då? Den där känns ju inte som man ska trolla på liksom. Oops. Uppenbarligen så ska vi klättra upp därifrån.
I och med att han är den enda som kan klättra. Så måste han upp dit. Och då måste han kunna göra någonting här. Nej. Ska man på något sätt få honom att jaga ändå så man kan få upp honom eller någonting? Eller hur ska man göra? Ja, då ska han gå. Vad skulle han gå dit för liksom? Eller ska vi få honom att röra på sig? Men det måste ju vara någonting i den här som de ska gå liksom. Och sen i och med att de här inte kan klättra så måste de stå här då. Och då tar han dem. Vad händer om man slår dem? Okej, det är så de ska räddas. Så någonting kommer ur den här. Jag antar att det är någonting. Okej. Men vadå, får båda plats här ner? Sen när han kommer hit, då tar vi upp den. Gissar jag på. Så. Då får jag hoppas att han skrämmer bort honom. Okej. Ja, så tar man väl den. Det här är allt man ska ta. Okej. Okay. Kan inte gå upp. Kan inte gå hit. Där nere är den där. Där man går och slår den här, men det kan jag inte tänka mig. Nej, man kan inte gå och ta. Nej, inte på spindeln kan jag inte tänka mig. Det är konstigt att det är två. Kan man förresten. Yes.
där ja. Ska man gå förbi här nu eller? Ja bra. Pistol känns bra. Crap. Okej, den förstördes. Så då måste vi ha den där. Nej. Okej, men klättra upp. Nej. Klättra, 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 klättra. Nej. Så jag inte. Klättra då. Så. Och det första var fel. Så tar vi andra. Men vadå, är det olika? Alltså... B. Okej, då hämtar vi den. Skjuter vi den då? Okej, nu vart han arg. Då tar vi den. Och lägger den under här. Den. Och sen trollar han på den. Och sen tar man... den. Och hämtar pistolen och skjuter upp den. Två saker. Två och fyra. Nej, såklart. Nej, vänta. Sen tar du den där. Vad är det för något? Ah, frön.
Och den ska man väl ha här nere antar jag. Där. Okej, så man ska så, men sluta, men ta den där, kan du bara ta den där, tack. Tja, ja jag vet. Ja, jag måste där idag för att jag får besöka svärfar vid 7. Och jag måste ju hålla mina tittare hålla det jag lovar. Nej. Men vad tusan. Men kan du sluta lägga massa skit? Så. Och du tar den där. Sen går du dit. Och du går dit. Inte du. Utan du går. Gör det. Jag ska strax sluta. Nu. Sen då? Måste ju vara något mer liksom. Vad är det som behövs? Det är... Whoopi Daisy. Man ska ju antagligen växa. Växa. Och de växer genom... sol. Vatten. Då är det någonting. Skojar. Ja, skitsamma. Jag måste ta och sluta här, tror jag. Men jag tackar alla för att ni har tittat. Och glöm inte att följa mig på Twitch. Och följ även mig på, jättegärna mig på mina sociala medier. Jag heter Tobelito på Facebook, Twitter och YouTube. På YouTube lägger jag upp alla de här klippen jag streamar. Så där får ni gärna lämna en tumme upp och en kommentar vad ni tyckte om streamen. Så om jag har någonting att tänka på. Annars så kör jag retro-onsdagar på onsdagarna. Kors i taket. Jag spelar lite dospel. Har ni några förslag på vad jag ska spela så får ni gärna lämna en kommentar. På torsdagarna spelar Terror Torsdag. Då spelar vi för tillfället skräckspel. Eller vi spelar skräckspel. Och för tillfället spelar vi Obscure. Och vi tror att vi kommer avsluta där imorgon. Så det hoppas vi på. Så får vi se vilket spännande spel vi kör härnäst. Men där får ni jättegärna hänga med på. Och annars spelar jag några gånger i veckan. Annars utöver de här dagarna. Så det är bara att titta in i streamen. Och hålla mig i sällskap. Så får jag tacka så jättemycket för att ni har tittat. Så tills vi hörs nästa gång. Ha det så bra. Ciao.